Sådär, då är vi igång. Ja. Då får vi säga varmt välkommen till Studieförbundet Vuxenskolans livesändning. Och det här är ett samarbete mellan SV, Studieförbundet Vuxenskolan, Surahammars bibliotek och Surahammars kulturföreningar. Och det här gör vi egentligen för att visa upp all den fina verksamhet som finns i Surahammar bland kulturföreningarna bland annat. Och just idag står vi på MC-museet i Surahammar, Gyllene hjulet. Och vi har Tord Ahlqvist med oss. Som kommer berätta lite grann och visa oss runt. Och som normalt, om när tiderna är normala, ja men då får man komma hit. Man får se på allt som finns här. Det finns allt från cyklar till mopeder och motorcyklar. Men idag får vi se det digitalt, en del av det. Ja. Så att jag lämnar över ord och bild till Tord. Ja, välkomna hit till MC-museet som drivs av Motorcykelhistoriska klubben i Mälardalen. Och om vi börjar med byggnaden så är det inte bara motorcyklar att titta på, det är en väldigt fin byggnad. Den är byggd 1949 som personalmatsal, eller mäss till Surahammars bruk. Och när man byggde den här så kostade man på ganska fin inredning. Man hade Jerk Verkmäster och Nils Aronberge som målade väggar och tak. Men om vi skulle börja titta på en bild hur museet eller restaurangen med personal såg ut när vi började här, så har vi väl någon bild vi kan lägga ut. Och sen finns det ett par dörrar, dubbeldörrar från övervåningen där man har skrivit vilka som jobbade med projektet här då. Och det är ganska påkostat och fint. Och sen har vi då de båda konstnärerna, Nils Aronberge som är född här i Surahammar och Jerk Verkmäster då, som var uppe i Rättvik och tjänstgjorde på Nittsjö keramik. Man drev den här restaurangen ända fram till någon gång på 1980-talet. Sen tog pengarna slut för företaget så att man bara gick hem och när oljan tog slut och frös ledningarna sönder en vinter här i huset. Sen fick väl Surahammars kommun ta hand om byggnaden. Och som tur var så rev man den inte på en gång, utan påsken 1985 då var det tre eldsjälar i våran förening. Bland annat Reklambosse som är en kändis och som gjorde att många av oss här i Surahammar varit intresserade av gamla fordon. De hade en utställning över påskhelgen. Och det var så lyckat att dåvarande kommunalrådet Erik G. Andersson, han föreslog att det skulle bli ett permanent MC-museum här. Och sen dess har MCHK och Mälardalen då drivit det här museet med uppgång och nedgång och ja, men det har för det mesta fungerat väldigt bra. Och om vi nu håller oss till byggnaden så kan vi ju se en väldigt fin målning gjord här som visar Surahammar sen gammalt. Det är ju den nedbrunna kyrkan finns och gamla disponentbostaden. Som idag, jag vet inte om den kallas Rosa Herrgården eller vad det är. Den var jätteså ett tag i alla fall. Och är vanliga bostäder då. Sen om vi går över till museet då så... När det startade upp då var det ju Reklambosse, Bosse Eriksson, Holger Andersson ute i Lisjö och sen från Torshälla Stig-Åke Fagerström. De hade ju en hel del motorcyklar alla tre de där och de fick med sig övriga medlemmar så att alla motorcyklar som står här på museet är medlemsägda. Det finns väl en 5-6 stycken som föreningen äger och har fått skänkta och så vidare. Så att det är medlemmarnas hojar. Och vi har då en övervåning där vi har ett 30-tal mopeder och några trampcyklar. Och en av mopederna där, det är en Husqvarna Corona, så den är riktigt aktuell i dessa tider. Och en Victoria, det är ju en påhängsmotor på en vanlig trampcykel. Där har man byggt till en sidvagn för att ha barnen i. Och sen hade
frun i huset, hon hade en separat moped. Så det, folk ville verkligen komma ut. Det var ju på 50-talet man gjorde i ordning det där. Och hon som satt i dottern i den där vagnen, hon var hit för några år sedan. Och hon är ju en mogen kvinna nu i min ålder till och med. Så att det har hänt lite grann. Om vi i övrigt tittar på, så har vi ju en avdelning för tävlingsmotorcyklar. Och sen är det då allehanda motorcyklar härifrån. Svenska, mycket tyska, engelska. Och det har till och med kommit in lite japanska motorcyklar nu. Och de äldsta är väl från 20-talet. Och vi tänkte fixera oss vid några svenska motorcyklar. Vi har tre stycken står här som är från 20-talet. Den i mitten är en DS. Den är inte så stor serie gjord, men det var en veterinär vid namn David Senning. Han tävlade med motorcykel och var inte riktigt nöjd med det utbud som fanns då. Så han konstruerade en egen motorcykel. Han gjorde ram, den göt man i Hälleforsnäs. Och det övriga motorn köpte han i Schweiz. Och han bodde då i Dala Husby och hade tillverkningen där. Han flyttade den sedermera till Hedemora på slutet. Men den här cykeln vi har står här nu, den är från 1924. Så att om man tittar på dem och dagens cyklar, så är det ju lite skillnad på tävlingscyklar. Sen har vi här borta en från 1927. Det är en Husqvarna. Det är väl den största motorcykeltillverkaren vi har haft i Sverige. Och som har haft väldigt mycket framgångar på tävlingssidan, både enduro, tillförlitlighet som det heter förr, och motocross. Sen har vi en Monark ifrån 1927. Och det är en mer enkel, det var mer för att flytta sig från A till B. Och den är ju då byggd nere i Varberg. Och Monark börjar ju på det viset att Birger Svensson, han hade lite affärsidéer, så att efter mycket om och men, en ung kille vid 19 års ålder, så startade han en lanthandel. Och då började han på att sälja, ta hem cyklar. Så han sålde väl 3-4 stycken ett år och tänkte han, det där är någonting. Så att han satsade på det, och så förstod han att om han köpte delar och plockade ihop cyklarna själv, då skulle han kunna tjäna mera. Så att det var början till Monark, som vart ett stort världsföretag med fabrik i Varberg. Man hade ju Toboverken och så vidare. Så att där ser man hur det kan bli när det är någon som har idéer. Vi har också den senast tillverkade svenska motorcykeln. Den är tillverkad 1999. Och heter Highland. Det var en kille nere i Halland som hette Mats Malmberg. Och han hade fått en idé att han skulle göra en svensk offroadcykel. Och det där rönte stor uppmärksamhet. Och nere i Europa, framförallt Tyskland, beställde man många. Dessvärre så var det väl lite problem med lönsamheten. Så att man fick stanna upp med produktion, men Mats hade kontakter i USA som var väldigt intresserade, så att de skulle dra igång marknadsföring i USA och tillverkning i Sverige. Men då när den amerikanska killen och Mats var ut på en flygrunda i USA, så störtade de och båda omkom, och dessvärre dog projektet också då. Så det var ingen fortsättning, men det finns väl någon mellan 50-100 sådana där cyklar ut idag. Och vi har en här på museet nu då, som ägs av en av våra medlemmar. Sen... Men du, Tord, jag måste bara hoppa in och bryta in. Det finns ju otroligt mycket fint att titta på här. Men jag har hört att ni har en silverpil här. Ja. Stämmer det? Ja. Kan du berätta mer? Ja, silverpilen, det kanske är den Husqvarna motorcykel. Den kom ju för oss som var 16 år då på 50-talet. Då kom ju den, och det var ju 75 kilos viktgräns för att man var under 18 år att köra. Och den var på 175 kubik.
Och den var ju förhållandevis vass att köra med. Den var väl på 9,5 hästkraft. Så man började tävla mycket med den. Och då var det tillbehörsfirmor som började utveckla. Man gjorde bättre fjädring fram och bak och så vidare. Och vi har ju en stor här. Det var bland annat Sune Olsson i Hedemora byggde såna där framgafflar och bakända. Och Göte Lindström nere i Limhamn gjorde det. Och han började dessutom att utveckla motorn. Så att så småningom så gjorde han cylindrar på 250 kubik. För att då kunde man ju köra motocross med den. Så att en cykel som ser ut ungefär som den där. Den vart Rolf Divlin Europamästare med 1959 tror jag det var. I 250-klassen. Och Torsten Hallman, fyrfaldig världsmästare, han började på att köra enduro med det. Så att en av hans första titlar, det var faktiskt en SM-titel i enduro på en ombyggd Huskvarna. Och tack vare honom sen så fortsatte man så fabriken i Huskvarna började göra 250 kubikare. Som han sedermera tog fyra VM-titlar med. Och sen använde ju då Husqvarna, eller Electrolux-koncernen, Husqvarna motorcyklar i en bytesaffär med italienarna. Så dessvärre så har vi ju inte den kvar som svensk motorcykel idag. Den finns ju i Husqvarna. Italienarna sålde den vidare via BMW till Österrike. Och det är samma ägare som tillverkar KTM-motorcyklar gör Husqvarna idag. Också så att det är det som har hänt på den fronten. Mm. Och den är ju fantastiskt fin, eller det är så mycket som är fint att titta på här. Mm. Men sen vet ju jag att vi har även fyra hjul. Ja. Nu kommer vi inte kunna se allt det, men kan du berätta lite grann om det? Ja, det är ju intressant, för den svenska bilens vagga stod ju här i Surahammar. Det var ju disponenten på bruket på slutet på 1800-talet hade varit nere i Europa och sett att hästvagnarna gick utan hästar. Och då kom man ju hem och så, det måste vi satsa på. Och då anställde de en ingenjör, Gustav Eriksson, som fick uppdrag att ta fram en bränsledriven bilmotor och bil. Man köpte väl en hästvagn från Skåne tror jag och byggde om. Så att 1897 hade man den första svenska bilen klar. Och den gjordes ju här nere på samma avdelning som man tillverkar järnvägshjul. För där hade man ju mycket maskiner för skärande bearbetning och så vidare. Sen hade ju då Surahammars bruk ett dotterbolag i Södertälje som byggde järnvägsvagnar. För järnvägshjul var ju den stora produkten och för att få avsättning, bättre avsättning. På dem så tillverkar man järnvägsvagnar och sålde. Och då kom man på att det var ju mycket bättre vägar i Södertälje och Stockholmstrakten. Så det var lättare att sälja bilar där. Och då flyttade man tillverkningen av bilarna till dotterbolaget. Det var ju vagnsaktiebolaget i Södertälje, förkortas Vabis. Och idag har det ju bytt i namn och heter Scania och är ett rätt så stort företag. Så det var vaggan till. Och vi har ju då en kopia på första bilen 1897 här. Sen har vi en som är byggd i Södertälje 1903. Man gjorde en serie på sex stycken. Men det är väl tveksamt om alla sex vart färdiga. Och det var väl bara en som fick gummihjul som man kunde köpa väg. Den andra vart dresin och gick på järnväg. Då. Och det är ju den som Aros motorveteraner har rustat upp och varit i England och deltagit i det här rallyt London Brighton med bilar tillverkade före 1905. Så den finns ju här också. Och förhoppningsvis så får vi bil nummer ett som Tekniska museet fick i gåva 1930. Den är hos Aros motorveteraner och den kanske vi kan få hit under nästa år när det är 125-årsjubileum. För första bilen då. Det är vår förhoppning.
Alltså, jag är ju lite nyfiken på det som står bakom dig där. Det som är lite runt. Och, har du någon historia kring den? Alltså, den bilen, eller vad jag ska säga, som står bakom där. Har du någon historia kring den? Nej, jag kan inte. Det är en av våra medlemmar som äger den där. Det är ju en MC-bil som man säger. Många hade ju på 50-talet körkort på motorcykel men inte på bil. Så det var när några industrier tog fram en trehjuling som man fick köra på motorcykelkörkort. Då. Så att de där åkte man på semester med och hade en del pendlar väl till jobb och så vidare. Det fanns en annan modell som är enormt eftertraktad idag som kallas för ostkupa. Med helt i glas överbyggnaden då. Det var en Messerschmitt. Ja, det är ju som sagt, det finns ju väldigt, väldigt mycket att titta på. Jag har ju varit inne i lokalen liksom runt hörnet där borta och även fått sett gammal polishoj och jag har fått sett krossar. Alltså det finns ju ganska mycket att titta på. Kan du berätta någonting om det hörnet som finns? Det ser vi tyvärr inte för det är bakom en vägg. Det är ju gamla köket här på restaurangen. Där har vi tävlingsmotorcyklar och där finns ju, vi har då på en hylla uppställt från Silverpilen, hur den såg ut i standardutförande när man köpte ut den som 16-åring. Sen hur man har byggt om den lik den här och så vidare. Sen är en 250 som Göte Lindström byggde nere i Limhamn. Då. Och sen finns det en fabrikscykel från Husqvarnafabriken. Mm. Och det är då man kan följa hur utvecklingen var. Och då när Torsten Hallman vart världsmästare första gången, då bestämdes ju fabriken för att bygga 100 stycken. Så folk som var intresserade fick ställa sig i kö och beställa en sån där. Och sen levereras de eftersom. Och det var en av krossåkarna här i Surahammar. Han köpte en av de första då. Och en ombyggd Silverpil som så, den är levererad ny som Silverpil då. Och Skogslunds cykel och motor som var en cykel och MC-handlare här i Surahammar. Och det är ju rätt så kul. Mm, mm. Kan du berätta lite grann om NV Uppsala? Ja, vi har ju står här några Nyman. Nymans verkstäder som finns i Uppsala. Och det vart ju sedermera uppköpt av Monark. Så det ingick i den här MCB-koncernen. För de hade ju ett av varumärken som hette Crescent. Och de tillverkar ju både mopeder och trampcyklar och motorcyklar, Nymans verkstäder. Och här har vi två stycken. De gjorde ju inga egna motorer utan de köpte oftast ifrån Tyskland. Det kunde vara DKV eller Sachs-motor man satt i. Och den där tävlar man ju också med. Bill Nilsson vann väl novemberkåsan med en sån där. Det var en rätt så rolig episod. Jag har en bekant uppe i Skellefteå. Han åkte till sitt sommartorp. Då såg han en svart motorcykel stod mot ett uthus. Han har åkt några gånger så då sa han åt frun, nu ska jag svänga upp och höra om jag får köpa den där. Och det fick han göra för några hundra lappar och det visade sig att det var en NV. Sen något år efter då fick han ett telefonsamtal från Uppsala. Och då var det en av killarna på Nymans vänner som funderade vad den hade för motornummer. Jo, den talade om. Ja, det stämde ju. Ja, då finns det en märkning på cylinderfoten. Och så frågade de. Jo, det fanns det också. Då var det den som Bill Nilsson hade vunnit novemberkåsan med. Så då ville de köpa tillbaka den för de har ju som ett litet museum de också då. Och det fick de ju göra så att nu finns den i originalskick i Uppsala. Och den hette ju Crescent då, den NV, när de tävlar med den. Så att den är orange idag som den var när den var ny. Jag tänker, kan du berätta lite grann om när som sagt allting är normalt, säger vi. Men då vet ju jag att under sura dagarna så brukar ju ni ha ganska mycket aktivitet. Mm. Och jag vet att ni brukar även ha 6 juni brukar ni ha någon tävling. Kan du berätta lite grann kring det? Ja, när det är 6 juni är det som kommer närmast. 1 maj öppnar vi museet och då har vi ju begränsningar hur många vi kan släppa in åt gången. Men
Det är ju som alla andra har, så att det är inga konstigheter. Sen 6 juni så finns det en liten förberedelse för ett arrangemang. Ove Fundin är ju den första svenska MC-föraren som varit världsmästare i speedway. Och han vill komma hit. Och vi hade samtal med honom för ett par veckor sedan. Han bor ju i Frankrike till och från, annars utanför Tranås då. Men nu var han nere i Frankrike för det var bättre temperatur att åka motorcykel i. Han kör ju landsvägscykel fortfarande. Men är det så att vi skulle få till så kunde han komma upp till 6 juni. Om myndigheterna kan tillåta, om den här pandemin har repat sig så pass att man får bjuda in folk. Och det är ju så att vi har ju på väggen i den här tävlingsavdelningen har vi ju alla svenska världsmästare porträtt på. Och vi skulle ju gärna vilja ha hit Ove så han får signera porträttet då. Vi har ju på väggen där det är 29 svenska förare som tillsammans har tagit 59 guldmedaljer. Och då har vi då en tidslinje med årtal och sen medaljerna ut så att man ser vilka år alla har tagit sina medaljer. Så det vore ju kul. Vi har ju haft några av de största här då. Sten Lundin, Bill Nilsson, Varg-Olle Nygren, Torsten Hallman. Och sen hade vi bröderna Rickman från England här. Det är två killar som har tävlat i motocross mot de svenska förarna och var duktiga. Men de kom underfund med att de engelska cyklarna hade för dåliga ramar. Så att de hade ingen chans mot svenskarna. Så de var på BSAAS att de skulle bygga. Men de fick ingen gehör för det. Då började de tillverka hela motorcyklar och sen fick föraren välja vad de skulle ha för motor i det. Så man tar om vad man ville ha för motor så gjorde de ramar. Så de gjorde 16 500 ramar under sin aktiva tid. Och även då ett antal för landsväg. Och vi har en landsvägscykel står här som en av medlemmarna åker med. Mm. Och jag tänker kring sura dagarna så har man ju veteranmarknaden. Mm. Det är också en väldigt populär attraktion, ska jag säga. Mycket folk kommer och kan du berätta lite grann om det? Om man nu lyssnar på det här och skulle vara intresserad av att jag skulle vilja komma och sälja på den här marknaden. Hur går man tillväga och hur gör man och så vidare? Ja, nu vet vi inte om vi får ha marknaden i år. Som myndigheterna har just nu så får vi inte ha det. Vi hoppas ju att man släpper på det, för det är ju en av de viktigaste arrangemangen för vår egen del, för då tjänar vi lite pengar så vi har och kan betala elräkningen nu. Vi håller varmt här i museet. Mm. Så att vi håller ju tummarna för att det skulle gå att genomföra marknaden. Annars får vi ju försöka köra i augusti när sura dagarna är ju flyttade till augusti år. Så att, men vi skulle ju gärna vilja hålla vårat datum så att det inte blir upptaget av någon annan förening. Mm. Och de som vill komma hit och sälja, det är ju bara att åka hit. På lördag eftermiddag, vi har ju marknaden på söndagen och på lördagen börjar vi på att släppa in marknadssäljarna då. Och då betalar man och så får man åka in här, så att det är inga konstigheter. Mm. Tänker vi kommer svepa kameran lite grann och bara... Det är ju så mycket, otroligt mycket fint och framförallt väldigt, väldigt välputsat. Som är kul att se. Ja, det kommer ju att bli bättre för på lördag har vi städdag. Så då kommer vi att höja finishen lite grann. Ja, mycket, mycket fina grejer som sagt. Så där. Men som sagt, och det, MC-museet i Surahammar, det måste man besöka. För det här var ju en liten sneak peek bara. Ja. Man fick se lite grann och det är också tanken. För vi vill ju att folk ska komma hit. Ja. Men jag tänker så här, om jag nu vill bli medlem i föreningen. Jag är ju det i och för sig, men hur blir man medlem? Och vart hittar man öppettider? Har ni en Facebook-sida? Har ni en hemsida? Nu är många frågor här. Ja, vi har både hemsida och Facebook-sida. Och på hemsidan där kan man bli medlem.
Och sen står alla våra arrangemang under året där också. För att vi har ju ett stort arrangemang i veteranenduro som går i september och går för 21:a gången nu i år då. Och då brukar det ju komma folk ifrån, ja, vi har haft både från en amerikan, en finländare och sen ett jättegäng från Norge. De brukar vara mellan 20 och 30 stycken. I fjol kom det ingen norrman för pandemin då, men de håller ju tummarna att det ska bli lite bättre i år då. Tycker du att vi har fått med allting? Är det, ja, någonting mer som någonting, det är säkert någonting vi har glömt, men... Och som sagt, det här är ju ett samarbete mellan Studieförbundet Vuxenskolan, Surahammars bibliotek och kulturföreningarna i Surahammar. Och jag säger det en gång till, vi gör det här för att det är så viktigt att visa upp den här fina verksamheten. Och sen är det så att, att MC-museet ligger också så bra till, för du har en väldigt fin bruksmiljö. Och då kommer jag ju sökt in på det vi kommer träffa, eller filma imorgon. Och det är Surahammars bruksmuseum, där vi kommer få se mycket gammalt och fint. Ja, det ska man inte missa. Nej. Och sen på fredag, tar vi en liten paus på torsdag. Sen på fredag ska vi till Stenhuset i Surahammar som har väldigt mycket verksamhet kring konst och utställning. Och där ska vi prata lite, ska vi säga, en kvadratmeter lin bland annat. Men som sagt, det här måste man se själv med ögat. Man måste komma hit och besöka. Och vill man bli medlem eller vill man nå Tord eller vad det nu, vem, någon människa härifrån, då ska man gå in på deras Facebook-sida eller hemsida. Och sen går det att fylla i en blankett här på museet också. Vi öppnar ju 1 maj. Mm. Så att, jag tänker så här, om man är medlem då, vad kostar det att vara medlem? Det kostar 200 kronor om året. Mm. Och om man kommer hit som en vanlig besökare och bara vill strosa runt och titta här, vad kostar det då? Då kostar det 80 kronor. Ja, det är ju som hittat. Ja. Ja. Som sagt, 80 kronor och ni kommer få se allt det här fina som finns här. Det är, ja, det är som en vinst på lotto, nästan, ja, va? Nästan. Ja, ja. Men du, då känner jag mig jättenöjd. Mm. Och är du nöjd, ja, så tackar vi från MC-museet i Surahammar. Mm. Och på återseende imorgon i en mörkare miljö, Bruksmuseet. Men otroligt intressant. Så då säger vi hej då. Tack och hej. Tack så mycket. Mm.